Så jag vet inte riktigt vad som har kommit idag. Jag har fått lite med baronessan och sen lite med skott. Och sen här verkar vara något, något typ drag. Vi har röstat ett stig också just där. Får vi på lättet först snöra ett stig? Okej, så skott har tappat bort sina djur. Jag undrar om djuren är på samma ställe som de var förra året. För de var de inte så långt ifrån. Precis här en kossa. Jag föredrar faktiskt att leta efter djuren här än på ranchen. För det är så stort område på ranchen. Och här är de liksom så nära. Vart kan de andra djuren vara någonstans då? Det hade varit nice för jag kunde få typ föl. Oh my god, ett föl. Vilken timing. Så nice med all XP. Whoop. Oh my god, ja man får poletter för att röra snöets stig. Okej, nice. Då tar vi och gör den. Alltså det hände aldrig något otroligt när jag rider röra snöets stig. Alltså jag vet inte hur många år de har haft detta nu. Men det har aldrig hänt något kul. För mig. Det har alltid varit så himla tråkigt. Och så ser man när andra liksom lägger upp på Instagram eller Discord eller whatever. Olika saker som de har stött på det här snöets stig. Och jag bara, ja, det var ju kul. Men jag får aldrig se det där. Oj, här är någon som har trillat av sin häst, verkar det som. Det literally händer ingenting. Det literally händer ingenting på den här stigen. Ska det inte komma fram saker? Är jag dum? Ingenting förutom att facklorna tänds. Det är det enda som händer. Är jag korkad? Jag har inte att jag ska knyta någonting heller. Jag ska... Va? Vänta, va? Har jag rätt igenom det här utan att faktiskt ta uppdraget? Vänta, jag... Vänta, va? Nej! Va? Jag pratade med människan, fick uppdraget och så började jag rida. Skulle jag inte ha gjort det? Fy bara, men det händer ju ingenting. Och nu har jag inget snöre att knyta. Oh my god, jag säger inte att jag är så korkad. Säg inte att jag är så korkad att jag måste... Alltså, jag skyller faktiskt detta på SSO för att... Varför tänds facklorna ifall det inte är liksom att man faktiskt rider uppdraget? För jag har ju tagit uppdraget men tydligen så måste jag nog trycka här ja, på start. Ja, nu har det börjat. Oh my god. Men mina facklor är redan tända för att jag har ju ridit hela vägen. Sånt är precis att jag har ridit detta i så många år och ändå så gör jag fel. Det borde väl ändå vara ett tecken på att det är otroligt otydligt med hur man ska göra. Oh my god, det är inte konstigt att jag inte fick upp någonting på min ritt när jag inte hade startat den. Oh my god, Raptor och sin varg Shakira. Cool. Oj, det blir jättedimmigt här uppe. Och herregud, vem är det som röker? Okej, så literally det enda som hände för mig var att jag mötte Raptor med sin varg Shakira. Det var allt. Som sagt, det händer aldrig någonting från de här stigarna för mig. Kan jag få... Så, slutförd. Tack. Åh, du har uppdrag till mig. Jag har det här med baronessan att göra. Eller? Har du hört talas om kaoset? Oj, nej, det var inte alls baronessan. Åh, kom en gris! Nej, vad söt! Tycker de borde uppdatera grisarna. Oj, vad du har stackat ner här, man. Va? Du får hålla ordning och reda här, ju. Okej, vi ska hjälpa till så att grisarna inte rymmer igen. För tydligen så rymmer de om och om igen. Och vi har ingen aning om varför det skulle ske. För det är inte alls så att det var vi som släppte ut dem förra året. Nej, nej, nej. Vi är helt oskyldiga till detta. Oj, jag känner att min häst är lite väl nära gången här. Gud vad mycket poletter man får. Man får ju poletter för varenda uppdrag som är här. Så nice. Inte för att det är någonting jag vill köpa med poletterna. Men jag typ så jag hoppas att sista veckan att det ska komma nya kläder som man kan köpa för poletterna. Valla grisar! Nej, jag vill inte valla grisar. Jag får ju säga 75 XP och 300 hästar. Men ändå, jag vill inte valla grisar. Måste jag literally valla grisarna? Eller kan jag bara trycka på dem? Ja, okej. Okay. Jag trodde jag faktiskt behövde liksom valla dem. Men det behöver jag inte. De vallar mig. Istället. Har jag alla fem grisar nu? Nej, det där är fyra. Vart är min femte? Här framme. Kom, se lilla grisis. Kom, nu ska du in tillbaka i... Där i follan. Oj, här har vi tvillingar som gör uppdrag. Oh my god, Sabine. Oh no. Hon stirrar på mig. Kommer hon bli arg på mig för att jag hjälpte till med grisarna. Det är dags för dig att följa med mig nu. Oh no. Okej. Men baronessan då? Allt för dig, mami. Jag menar Sabine. Åh, sjutton ska vi. Varför rider du ut för ett stup? Kolla, det ser ut som att det är en spegel fast det är vatten. Oh, sorry. Det är mina att du ska följa med mig. Sorry, jag kollade på havet. Det var så fint. Oh my god, det är för handskar. Hell yeah. Klart jag hjälper dig med för handskar. Okej, jag har lite problem med de här uppdragen. För att efter att de uppdaterade Sabine så ser hon ju nu ut som att hon är typ 30 år. Och är typ, hon är ju jättebiffig och liksom så här. Men... I uppdragen så beter hon sig fortfarande som om hon skulle vara typ en tonårstjej.
Liksom bara, den här festivalen är urlöjlig, men jag borde ändå få vara med och tävla. Och liksom, det där ridklubbstjejerna gnäller alltid på mig och hittar på anledningen till att jag inte ska få delta. Jag tycker det låter som att det skulle vara liksom någonting en tonårstjej skulle säga, som liksom, oh my god, drama. Men så ser hon ut så här. Hon ser liksom vuxen ut. Och hon borde inte bete sig så här, kan jag tycka. Så jag stör mig på hur de skriver hennes uppdrag. Det hade varit fine ifall hon fortfarande såg ut så som hon gjorde innan, för då var hon typ en tonårstjej. Förstår ni vad jag menar? Kommentera gärna för vad ni tycker om detta, men jag stämmer jättemycket på detta. För det är... jag kan inte leva mig in i uppdragen när det liksom skär sig så här mycket. Okej. Okay. Så att hon vill att vi ska dekorera eller någonting. Jag förstår inte om vi har fått de uppdragen nu eller inte. Åh nej, här kommer tvillingarna igen. Alltså de är så läskiga. Alltså det är ett uppdrag till, men jag tror att det är baronessan. Så måste jag vänta tills nästa vecka för att fortsätta med det här. Au. Jag tror nog att uppdragen med Sabine fortsätter nästa vecka. För att det här verkar bara vara baronessan. Okej, har jag imponerat på dig nu, baronessan? Jag har 81 utav 80 faktiskt. Så jag har gjort mer än vad du bett mig om. 250, nice. Och 75 till mig. Alltså man får så mycket XP. Oh my god, vad fancy. Nej, vad långsamt hon går. Jag menar, det är väl logiskt med hur gammal hon är, men det var så kul ut. Wow, så fancy. Det känns som att jag hade skulle varit mer finklädd för detta, men okej. Okay. Alltså, Godfrey behöver verkligen en uppdatering. Han ser hemsk ut bredvid baronessan. Det ser ut som att han ska typ trilla ihop för han är så crispy. Han kommer bara blonk. Oh my god, klappa, yay. Kommer hon sätta den på mig också? Eller... nej, okej. Okay. Var det allt? Var det seriöst allt? Alltså den var ju fin. Den är ju såklart jättefin, absolut. Och så ska man få lite olika reaktioner från de som är här på Fryttafestivalen när man har den på sig. Men det känns som att det var så mycket för ingenting typ. Det var lite antiklimax liksom. Jag trodde vi skulle få något mer uppdrag med baronessan eller någon ny tävling eller någonting. Men vi bara fick en cutscene. Men baronessan och en rosett, är den ens värd någonting? Den är inte värd någonting, man kan inte sälja den. Okej, okay. Det står ju för sig att det är 2023. Så det kanske kommer bli så att det blir något så här samlarobjekt där vi får ett för varje år. Lite som typ födelsedagskläderna. Så om jag skulle göra levlingen här, alltså om jag skulle göra ett uppdrag här. Kommer hon reagera på mig annorlunda nu för att jag har den här på mig? Nej, hon pratar precis som vanligt. Vilka är det som ska reagera annorlunda då? Där, en dag ska jag bära den här rosetten, okej. Okay. Så de typ blir chilly och börjar prata när man rider förbi. Okej, okay. Det är ju en kul grej liksom att just den här triggar liksom att de pratar. Det är väl en rolig grej. Och hej, om du har kollat så här långt på den här videon så antar jag att du tycker om den. Så om du inte redan prenumererar på min kanal så får du jättegärna göra det. Det skulle betyda jättemycket. Men det verkar som att det var allt som kom idag. Så tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Du får ha en fortsatt trevlig dag så syns vi i nästa video eller livestream. Hejdå!